Jag vill göra en rättelse. Det är så att vissa saker i vissa detaljer med datumen jag sa om Back for the Future var felaktiga. Allt jag sa i videon stämmer förutom datumen. Jag hade blandat ihop vissa datum. Jag sa att Back for the Future kommer infalla fredagen den 13 december 2024. Och det datumet är helt fel. Jag hade blandat ihop det med ett annat FN-möte som skedde den 13 december 2023. Och det var en onsdag. Och det hette COP28 tror jag det hette. Och det var också ett viktigt möte kopplat till New World Order. Men det var... Jag hade råkat blanda ihop datumen. Så... Pact for the Future kommer inte i december. Det kommer mycket tidigare. Det kommer nästa månad. Den 23 september kommer Pact for the Future. Och det är efter valet. Men det är förmodligen innan Donald Trump svärs in som president. Det är innan han blir president. Om... Det nu inte sker något valfusk som gör att han inte blir det. Men om det inte blir valfusk, då blir han president. Och för han har majoriteten av folkets stöd. Det betyder inte att jag tycker att han nödvändigtvis är bra. Jag litar inte på honom heller, för jag tror att han också kanske är. Jag har förut inte trott att han är frimurare och jag har inte trott att han är kontrollerad opposition, men... Jag har faktiskt sett bilder på honom när han står i kläder som har massa frimurar, symbolism och sånt. Så jag litar inte på honom heller. Men jag tror att om det inte blir valfusk, då kommer han definitivt bli president. Och om jag måste välja mellan honom och Kamala Harris, då väljer jag absolut honom. Men grejen är att jag litar inte på honom heller, för jag tror att han har inte rent mjöl i påsen han, eller jag tror ingen av dem har det. För då hade han inte fått ställa upp i presidentvalet överhuvudtaget. För... Nej, men jag litar inte på honom heller. Jag litar inte på någon. Jag litar inte på någon i den här sjuka världen. Som är helt upp och nervärd. Jag tycker hela den här världen är upp och ner. Jag tycker att allt blir bara skummare och skummare hela för varje dag som går. Och ja, idag skulle det till och med kunna bli... Vänta tills... Iran attackerar Israel. Då kommer det bli storkrig i Mellanöstern kan jag säga. Och USA kommer sannolikt dra sig in i det här förbannade kriget. Och ja, man behöver inte vara Einstein för att lista ut vad som händer då. Det blir tredje världskrig. Därför att... Ja, Ryssland lär inte dra sig in eftersom de har ju problem med Ukraina. De har ju Ukraina i kriget. Men Kina skulle mycket väl kunna dra sig in i det här om USA skulle anfalla Iran efter att Iran anfaller Israel. Och då har vi tredje världskrig. Jag säger inte att det kommer ske nu, men mycket pekar på det. Och personligen så tror jag det, även om jag inte... Jag kan inte se in i framtiden, men jag vet ju vad de har planerat med Albert Pikes brev till Giuseppe Mazzini. Där de planerar att först skapa ett första världskrig som skulle störta tsardömet i Ryssland. Och införa en Illuminati-styrd kommunistdiktatur. I Ryssland. Och ja, kommunismen, socialismen är egentligen en Illuminati-ideologi. Det är Illuminati som har skapat socialism. Socialism är ett verktyg att förslava mänskligheten med. Titta på Kina, hur det ser ut där. De har, det är socialistiskt. Det är riktigt, det är äkta socialism. Där har man förslavat sin befolkning. Man har ansiktsigenkänning, man har social credit system. Folk som inte tycker som staten, de får inte resa, de får inte handla i vissa butiker, de blir uteslutna ur samhället och
allt styrs av AI där, eftersom du kan inte resa med tåget om du har för lågt socialt kreditpoäng, för du kanske har postat något på sociala medier som kritiserar kinesiska kommunistpartiet, och då blir du utesluten, då får du sanktioner av samhället helt enkelt genom det sociala kreditsystemet. Men skulle du skriva en hyllning till det kinesiska kommunistpartiet och Xi Jinping och hans regim, då kanske du får förhöjt socialt kreditsystem. Men skriver du något negativt om det, då får du sänkt. Och får du tillräckligt lågt socialt kreditpoäng, då kan du försvinna. Då kan det komma såna här skärmar ute på gatorna där det står att här har vi några personer med lägsta poäng, som en digital skampåle. De har det i Kina. Det är det vidrigaste land som existerar. Och när jag säger att ett land är vidrigt, så menar jag inte landet i sig. Jag menar, när jag säger att Kina är vidrigt, då menar jag det kinesiska kommunistpartiet. Det är vidrigt. Kina som land är ett väldigt fint land med mycket fina kulturhistoriska sevärdheter, som den kinesiska muren till exempel. Kina är ett vackert land. Och det är fruktansvärt tråkigt att de har den vidriga kommunistregim som förtrycker folket på det sättet de gör. De förföljer och mördar dissidenter. De har avrättningsbussar i Kina. Det är ett fruktansvärt land. Det är fruktansvärt. Det är värre än Sovjetunionen. Och Sovjetunionen var inget trevligt ställe. Det var vedervärdigt. Och socialismen är skapat av frimurarna. Det är Illuminati och frimurarna som ligger bakom socialismen. Karl Marx var 31:a gradens frimurare. Och han dyrkade Satan. Och han har skrivit i sina memoarer och dikter att hans mål med socialismen var att locka de naiva skarorna, det vill säga de nyttiga idioterna. Han vill locka det naiva folket med sig ner i helvetet tillsammans med Satan. Ja, Karl Marx har sagt dessa vidriga... Han har gjort dessa vidriga uttalanden. Han har i alla fall skrivit det. Att han vill locka naiva människor med sig ner till helvetet i sällskap med Satan. Han har sagt det. Karl Marx var en vidrig djävulsdyrkare och frimurare. Dessutom var han alkoholist och han var en fruktansvärd människa. Han söp sig full hela tiden. Han var ohyfsad. Han hade ett barbariskt beteende. Och han var 31:a gradens frimurare. Han hade inte nått 33:e graden, det har han inte gjort. Han var 31:a gradens frimurare. Och han hade nära... Ja, hela socialismen är en frimurarideologi som handlar om att förslava mänskligheten. Ja, jag orkar inte redigera den här videon. Det här blir bara, en lite kort video. För den 23 september, alltså nästa månad, så kommer Pact for the Future att skrivas på. Och det handlar om att införa en nödplattform för globala chocker. An emergency platform for global shocks. Och det innebär att vid en sådan global chock, vad nu det skulle kunna vara, det definierar de faktiskt sen på vad det skulle kunna vara, vilket är intressant. Men under dessa globala chocker, om det är något stort event som chockar världen, någon stor plötslig händelse, så ska FN kunna ta över och bilda en världsregering. Det är det menas med nödplattform. Att vid en nödsituation så ska en världsregering bildas. Och de ger exempel på vad dessa globala chocker kan vara. Det är pandemier. Det är krig och hot från yttre rymden, till exempel en alieninvasion.
Det finns mycket som tyder på att de tänker fejka en alieninvasion med Project Bluebeam. Alltså projicera fejkade alienfarkoster i himlen med hjälp av enorma hologram. Och de har underjordiska baser i USA, underjordiska anläggningar, bergrum, där de odlar fram aliens. Och det är inte aliens egentligen, utan det är någon form av mutanter. De odlar fram dessa varelser i labb. Och när det slår till så har de tänkt att släppa ut dessa missfoster ut i vårt samhälle. Och de kommer härja och skapa kaos och leva rövare. Och ja, då kommer de ju sätta in militären mot dessa varelser. Och man kommer bilda en världsregering. Det här är planerat sedan länge. Och allt är kopplat. Det kommer man göra under det tredje världskriget. Det kommer bli en sån enorm kaos på den här planeten. Så ni kan inte fatta. Inte ens jag kan fatta det. Men ni kommer se att det kommer bli enormt kaos. Och ja. Så man vill alltså ha en nödplattform för globala chocker. Tänk på vad det innebär. Emergency platform for global shocks. FN ska kunna ta över och styra hela världen för att rädda situationen under efter en sådan global chock. Och den globala chocken kommer, tro mig, förr eller senare. Nu snart så, bara vänta och se, snart så blir det storkrig mellan USA och Iran. Och Iran är allierade med Kina. Iran är allierade med Kina och Ryssland och Nordkorea. Det innebär att dessa länder kan dras in. Förmodligen inte Ryssland, eftersom de redan är indragna i kriget med Ukraina. Så länge de är i krig med Ukraina så kommer de inte dra sig in i två krig samtidigt. Det finns inte en chans. Men Kina och Nordkorea skulle absolut kunna dras in. Definitivt. Men nu har jag nog sagt det jag ska säga. Det kommer inte i december, det kommer mycket tidigare, Pact for the Future. Det kommer börja med Summit for the Future och det kommer avslutas med Pact for the Future. Och det kommer att hållas i september, 21 till 22. Så det är 2 dagar. Och sen så skriver de pakten med Satan för att bilda en världsregering.